Tjena som Monster Terios och välkommen till del 2 av My Adventure in Minecraft. Som ni ser så har jag inte direkt börjat ifrån vart vi slutade förra videon. Men jag spelade in när jag byggde det här, men det laggade så mycket så jag bestämde mig för att spela in det om igen. Så ja, det jag har gjort det är att gräva lite glas och fixa lite glaspannor. Det får heta glaspannor. Jag tror det heter det egentligen, men jag vet inte. Och mitt intro som ni ser är väldigt fult. Jag slängde ihop på typ 2 sekunder i Paint, så om det är någon av er där ute, typ Simon eller någon annan som kan göra intron, så skulle jag bli sjukt glad ifall ni kunde göra ett åt mig också. Och nu fixar vi med glass paints. Men det är typ det enda jag har gjort sen förra avsnittet. Fixa lite glas och byggt tak. Jo, men det är typ det jag har gjort. Och nu har det jättemycket glas där, men det får se ut så för stunden. Tills jag är lite rikare på denna värld. Hur gör man? Vart ska dörren vara? Dörren får vara här, nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, de här två. Okej, då får vi lagspike. Kanske kan göra lite sådär. Okej. Det verkar inte hjälpa så. Så där, nu är jag tillbaka och ja. Och nu är jag på väg att sätta ut lite mer träd här. Men nej, det ska du inte göra, Hugo. Och jag sätter på fast, det är inte alls lika snyggt, men hellre att det är fult än att videon laggar. Så ja, nu fixar vi dörrar. Och så gjorde jag bara en dörr, det var ju smart av mig. Och mellan dörrarna, vad ska det vara där tycker ni? Vi får sätta någonting jätterandom mellan dörrarna. Så det är kabel där. Vackert. Stiligt. Nu kör vi där. Swag. Ja, swag. Vad är du där då? Ja, och ni som undrar vilket texturpack jag kör med, det, herregud, det är Redcraft HD 32x32, nej, jag kör med 64x64, ja. Och där hittar vi ännu en anledning till att jag laggar. Ja. Nu står vi här och väntar tills lagget släpper. Herregud. Men FPS ligger på 20. Okej. Det jag hade tänkt göra, men jag inte fick göra, var att gå ner och fixa en pick. Nej, jag var fixa lite mer. Sten heter det. Oj, jag har grävt ganska djupt. Titta på. Smooth lightning hjälper ju inte så att det blir ljust där. Och just det, tack så sjukt mycket för 70 prenumeranter. Alltså, vi gick från 44 prenumeranter till 73 på 2 dagar. Jag förstår inte riktigt hur, det var på grund av Simon som typ snacka om mig i hans video, eller typ att typ att Jonte gick in och prenumererade på mig, så gick alla hans tittare in på min kanal, men jag vet inte, men i alla fall så är jag sjukt glad för över 70 subs. Och för er som har kollat på min kanal tidigare vet att jag ska göra en special på julafton,
Och jag kommer förmodligen ha 75 subs då också, men då har jag tänkt igenom det. Jag vill inte göra två specialer på samma dag, så den nästa specialen får vara på 100 subs. För jag tänker inte göra två sådana där challenges på en dag. Nej, det går inte för sig. Så 100 subs kommer nästa special. Oh, hello! It's a beautiful morning. Så jävla vackert. Okej. Hey, zombie. What you doing? Åh, gud vad det laggar. Wow! Holy doodle! Inte dö. I den andra episoden kan vi inte bara gå runt och dö. Det går inte, det är... Kom igen, ben. Är de snåla? Jag har ben, men jag får inga ben. Och... Nu ska jag fixa lite snyggare här. Inte för att det kommer bli snyggt, men det kommer bli snyggare. Vi får låtsas att det här är clean stone, okej? Okay? Allihopa, ni får gå med på att det där är clean stone. Okej. Okay. Här är clean stone från mig nu. Ursäkta för det här. Jag får nog stänga av HD, för det verkar lagga väldigt mycket. Och nu går vi tillbaka till det fula default. Textbagget. Jag har glömt bort när jag började spela in, men förmodligen kan jag spela en liten tag till. Och där kom lagget. Jag vet inte vad det är med min dator idag, men ja, den har börjat lagga väldigt mycket på senaste tiden. Alltså jag vet inte vad... Åh, apple! Dig äter vi. I don't like apples. Jo, det gör jag. Äpplen är skitgott, ska ni veta. Ät äpplen så blir ni... Blir ni smarta? Nej, det blir man inte. Man blir bara mer hungrig. Ät inte äpplen. It's a trap. Men... jag går bara runt och irrar, känner jag nu. Så där kör vi. Och så grillar vi med det. Fråga på det. Och låtsas att det inte har kommit upp någon video på ett tag. Jag spelade in en video igår, men... Ja. Jag höll på att rendera den. Jag renderade i flera timmar. För det var en väldigt lång video. Och sen när jag höll på att publicera den så fick jag för mig att jag skulle gå och ha snabbvårdskring med min syster. Och då tänkte jag inte på det. Så jag stängde ner mitt datalock. Så renderingen och uppladdningen bara slutade. Och du kan slå mig igenom mitt fönster. Så det var inte alls kul. Så det hade väntat flera timmar på ingenting. Men i alla fall, nu får ni en liten let's play. Liten. Ingen stor. Bara en liten. Så. Nu har vi fönster överallt. Nu kan vi sluta grilla. Fixar vi en chest. Oh my god. Redan ett hus och en chest i andra episoden. Så här fort hade det aldrig gått för mig med en let's play förut. Det brukar ta typ 5 episoder för mig att ens fixa ett craft table. I vanliga fall. Och jag lägger i allting sen tar jag ut det som är viktigt. Det brukar jag göra. Den ska vara där. Det är mycket snyggare. Snyggt. Vad mat ska vi ha? Och i dag ska vi grilla... Ingenting. Och nu känner jag att jag har fått slut på idéer att göra i den här videon. Nej, det har jag inte alls det. Varför sa ni det för? Varför skulle jag fått slut på idéer för? Vad tänker ni mer för någonting? Ska fixa golv.
av samma material som vi har. Och nej. Jag brukar inte bygga så här fula hus. Nej. Jag brukar inte vara så himla mycket snyggare, men de ser i alla fall inte ens ut så här. Nu fick jag något på Skype. Ska bara kolla det riktigt snabbt. Nej, okej, det var Pave. Det var inget viktigt då. Hej Pave, om du ser det här. Nu vet att du är inte viktig. Du ser bort med att gå och sova hela tiden. Inte snällt. Det här avsnittet blir nog lite för långt, men ni säger att jag ska ha runt 14 minuters video, så ja, varför inte? Why the hell not? Vackert, alltså. Vackert. Jag tror att alla vill bo så här fint. Jättelitet och trångt. En plan och sen har man en gruva i hörnet av rummet. Jag tror alla vill bo så här. Wow! Nä! Jag var ju inne i mitt hus, så kunde du sprängas då? Det går ju inte, det är inte ens logiskt. Nu, där borde räcka. Nej, det gör det nog inte, men jo, det gör det. Oh my god. Ja, det räckte. Fast nu är det så att jag vill ha här också. Åh, oh, de hade ju växt lite ju. De har blivit barn. Nå gullig. Men jag har lite en skeleton eller något sånt. Jag vill ha din gunpowder så jag kan göra lite TNT i del 3 eller något sånt. Nej, jag ska. Jag tror det var hitåt. Jag tror det. Det är om det inte är ditåt. Vet inte vad jag ska ta mig till. Mitt vackra fina hus. Och alla minnen jag haft i mitt hus. Alla vackra moment. Allt vackert. Ja, oh, okej. Okay. Nu hittar vi det. Nu skiter vi allt i det där dramatiska snacket. Forever young. Nej. Men jag tror jag får ta avsluta den här videon här. Vi ses i nästa video och då ska jag inte bli dödad av en creeper. Och prenumerera, gilla och kommentera på mina klipp så blir jag sjukt glad och ha det bra. Hej då.